ska vi göra en kladdkaka idag. Ser vi här. Vi startar med två ägg. En. Två. Jävlar vilket ägg. Så ja. Så ja. Nu ska vi ha. Nu ska vi blanda detta. Vad du pekar på. Aha. Kameramannen Edison ska guida mig genom detta. För att jag inte har en aning vad jag gör för det mesta. Jaha. Jag måste tvätta mina händer. Reklampaus! Vi är tillbaka från reklampausen nu. Så där 3 deciliter strösocker. Nu ska vi få 3. Så. Jäkligt mycket socker. Börjar snart bli nog. Och nu ska vi blanda det. Närmare nu. Ser vi här. Som ni ser så ser det ju väldigt äckligt ut. Vad ska vi ta och lägga i nu, kameramannen? Vaniljsocker. Hur fan mycket är det så jag bara häller i allt? Eller... Det är skedar. Nu ska jag ta... Okej, då kameramannen måste väl göra det åt mig. Så blandar jag detta. Vad ska vi lägga i nu? 3. Jag har inte en aning hur mycket jag kommer hälla i lite. Där, det räcker. Lite mycket kanske. Men det bara gör det bättre. Åh fan vad mycket. Men nu ser vi här. Och nu ska vi ha lite mjöl. Hur mycket mjöl ska vi ta? En hel. Okay. Sådär. Så mycket. Så. Bra. Ja, det gick väl skit. Okej då, det var väl mycket. Men helvete! Kom nu lite närmare. Ser vi här hur... Det börjar se lite bättre ut. Okej, häll i smöret som ni borde ha smält. Ta bara lite, ja, det blir inte hur mycket, bara ta lite. Punkt. Okej, vad är nästa steg? Nu ska vi hälla in i formarna. Kom lite närmare nu. Får du hälla fint.
Kanske är extremt mycket, men ja, det är okej. Desto mer, desto bättre. Det ser man alltid. Såja. Och bra, jag är förstörd lite i hela skiten. Oj. Wait, det är okej att spilla lite. Allt är okej. Det ser ut att vara nästan allt för en till. Kom igen. Så ja. Vänta, reklampaus. Kom ihåg, nu ska vi ta den i ugnen. Kom ihåg att ha ugnen på så den hinner värmas. Ugnen. Och sen ska du ha dem här inne i 10 minuter. Helvete vad varmt. Om det helvete. Fan. Så. Så. Nu ska de vara där inne i 10 minuter. Nästa grej. Så kan ni ta och slicka skålen. Väldigt populär grej att göra. Tar du din hand eller... Och vad du ska använda för att skopa upp det, tar du det, äter degen. Väldigt gott medan du väntar. Nu ser vi att alla av dem är färdiga. Så här ser du. Och det är hur du gör en kladdkaka muffins med stil. Hej då!